emergency. Cause I got to be free. Free to face the life that's ahead of me. Gathering ovation.
Tack så mycket. Mina damer och herrar. Det är vi som är här. Leif Blomberg. Ja, alltså, så här är ju grejen. Nu är det istället för jobb, så det är inte min. Vi tyckte att vårt tal var inte så här riktigt fast. Så därför men vi måste göra någonting annat. Så då kom vi på med den här idén efter vi hade gjort vårt tal. Så slängde vi ihop en låt och kör den. Så jag hoppas ni är nöjda. Och starta kvällen så här. Ja, men vad bra!